Dahl! Det fattas massa grejer! Men, kan vi skjuta på ni vill ha? Ja, ni, och ni håller inte emot! Ni kommer få sparken! Ni kommer arbetargärnar! Men kommer så här kan ni inte hålla på! Nu går jag in och ringer polisen 2 gånger! Ja! Nej! Nej! Vänta då! Nej! Nu! Ja! Ja! Släng dig väggen och ner din! Har du telefonnumret till Kockums? Vi kan ju bygga en ny så länge så kommer. Ja, herr Winterman. Hur kom det sig egentligen att ni lånade 70 miljoner ur löntagarfonden? Sa du löntagarfond? Ja. 70 miljoner lånade ni. Alltså, jag tror jag skulle... Sa du löntagarfond? Ja. Ja, vad är det? Jag tror jag skulle bli chef för låntagarfonderna. Lån. Sa du jag trodde jag skulle bli chef för låntagare. Hej, mitt Winterman. Ja, men herr Winterman. Nej, löntagare. Nej. Ja, men snälla, herr Winterman. Jessica, hej. Låntagarfond, jag trodde jag skulle... Ja, tack. Bryssel mot Belgien. I tisdag startade ett energisymposium i Belgien. En gång. I Belgien? Ja. I tisdag? Ja, här i Belgien som man löser en energiproblem på ett ganska enkelt sätt. Jacques Fryttel, vad använder ni egentligen? Kärnkraft? Nö. Vattenkraft? Nö. Vindkraft? Nö. Solenergi? Nö. Oljekraft? Nö. Men vad använder ni då? Brysselkål. Kan du svenska? Ja, jag är med i den svenska kyrkan. Här i Svenska kyrkan i Bryssel så är det en väldig snurr på folk som vill gå in i den svenska kyrkan. Pastor Gustav Fryttel, vad är det egentligen de gör där inne i kyrkan? Ja, de ringer till sina anhöriga i Sverige. Jaha, men varför tar de och plockar pengar du i hoven för? Jo, för att de ringer collect call. Och för er som tyckte att det var en dålig slutpeng och har en bättre slutpeng på den här sketchen, don't call us, call girl. Inga hål. Va? Va? Colgate. Va? Colgate. Nu till Madonna är det bäst att du passar dig för att här kommer din överkvinna. Och hon är svensk dessutom. Jag undrar, vad tycker du om rockgruppen Herreys? Herreys, ja, har det för all del. Men det finns en som är bättre. Ja, och vilken är det? Imperiet. De skriver en dubbel LP tillsammans med Herreys. Vad tycker du om det då? Det låter ju jättebra tycker jag. Det är min favoritgrupp. Det är det. De är jättebra alltså. Ja, jättebra. De har ju nu gjort en dubbel LP ihop med Herreys. Vad tycker du om det? Ja, det är strålande det tycker jag. Jag tycker den är originell, rolig och bra. Ja, Imperiet är nu en grupp som går hem hos hela det svenska folket. Kan era enorma framgångar bero på ett samarbete med en annan viss svensk popgrupp? Ja, den här Herreys. Ja. Jag har inte en aning om.
Jaha, men Rickard Herrey påstod ju att det var din idé att han skulle skriva låtar åt Imperiet. Ja. Ja, då får vi bara lyckönska då och hoppas att ni ska nå ännu större framgångar nu. Jag tycker liksom att alla såna här projekt är hedervärda och liksom att man inte kan bakta dem på något sätt. För jag tycker liksom att... Alltså det var inte någon anklagelse, du var bara en... Det är ändå, jag tror ändå att det är liksom en uppriktig grej från de flesta människor som kommer på att göra... Just det alltså, ja, det är ju roligt att Imperiet är så framgångsrika. Ja, jag tycker tack, liksom att alla sådana här projekt är hedervärda och liksom att man inte kan bakta dem. Det räcker nu, tack. Sätt. Jag tycker liksom att... Har vi i Sverige dålig tv-kultur? Ja, allt tyder på det när man ser hur tv-missbruket sprider sig mer och mer. Här i studion ikväll har vi Torsten Fryttel. Välkommen. Tack. Ja, Torsten, du har ju varit missbrukare nu i flera år. Kan du berätta lite om hur började det hela? Släck tvåans bilder. Ja, det var ju när man var liten. Då tittade man ju mest bara för att imponera på sina klasskompisar. Och farsan var ju tv-producent och morsan var skripta, va? Så det fanns ju alltid hemma, så att säga. När tittade du på tv? Ja, det var ju på helgerna då när de åkte till landet, va? Då tittade man ju på allt förbjudet och liksom de äldre kisarna, de köpte ut såna här förbjudna VHS-kassetter då, så att det var häftigt faktiskt. Vad var det som hände sen då? Och sen gifte man sig då och liksom försökte stadga till sig lite grann sådär, va? Och det gick ju bra, va? Ända tills jag råkade få tag i ett nummer, röster och radio, var bara bläddra i den. Då var det torsk igen, så att säga. Och vad sa din fru? Ja, klart, hon var ju inte glad när man kom hem varenda kväll och luktade telefunken i hela ansiktet. Va? Så hon blev ledsen och lämnade mig ensam. Och vad gjorde du då? Ja, då var det förfallet, så att då tittade jag varenda dag, alltså varenda kväll. Det var allt från helmosbön, det var testbild och barnprogram, allting. Alltså, på morgonen tog man sådana återtitt och tittade på skol-tv. Va? Och liksom, ja, det var allt bara att titta, stora helgerna, jul och nyår. Va? Och ner till Slussen och köpte sådana här VHS-kassetter svart, men... Nej, det var inga ärliga grejer direkt, förstås, att köpa sånt där. Vadå inte ärliga? Nej, det var 90% brus i dem, va, så att det var inte så bra. Och när var det som du bestämde för att söka hjälp på det här? Ja, det var då att jag var hos en kille en kväll, va, och tittade på tvn. Det var en hel kväll, alltså tv-kväll. Och sen på morgonen efteråt då, så tog jag i bilen då, jag fattade inte jag kunde. Va, och satt där med remote-kontrollen och tryckte och tränade och liksom och värmde upp för kvällen. Va, och så... Ja, så blev jag stoppad av snuten och ja, då så skulle jag säga mitt namn då, men då råkade jag rabbla hela nästa veckas tv-program istället, va, så att han drog tv-licensen. Okej, tack så mycket. Du ska ha stort tack för att du kom hit. Ja, tack så mycket. Tack. Och tack för ikväll. Vi säger hej då. Ses nästa vecka. Okej, tack. Det är bra. Kan vi ta och titta på det här nu? Ja, sen på morgonen har varit i skol-tv. Liksom, ursäkta. Och tittar hela tiden. Va, så